Vi står här vid Kimnäsund. Och varför går inte snökanonerna, Kim? Nej, det är ju vädret som ställer till det. Det är lite för mycket plusgrader. Har vi stängt av de andra ord alltså? Helt av. Men det är fortfarande 1,6 minus. Nej, knappast. Det är det. Det är nog gradigt. Nej, det är 1,6 minus. Ja, okej. Okay. Ja, nej, men det är ju... Det är kanske luftfuktigheten, Kim. Mm, precis. Ja, här står vi bakom. Vad då för någonting? En dämpare. En jadå, för dämpare. En ljuddämpare. Ja, det var Kim Näslund som stängde av snökanonerna. Här är Salenbacken, klockan 8:30 på kvällen. Dags att köra vidare.